Tjena Marcus Nyman och välkomna till ett nytt Scrap Mechanic-avsnitt med Toffe Backlin. Hej! Hej, hej. Idag så har vi ett litet annat mission här. Vi ska ta oss över dit bort. Vi jobbar som rörmockare båda vi, och vi har två rör här vi måste ha med oss, för att de här rören måste sitta i det där stället där det sitter, det är lossat där. Vi kan gå lite närmare och kolla, men vi måste ha bilar för att komma dit, för vi kan inte komma hela vägen. Kolla, ni ser här, det är mållinje här liksom. Vi kan inte komma över den mållinjen. Stopp. Så där har de täppt igen med... Vad är det de har täppt igen med? Jo, det är hjul! Så på vårat jobb brukar man täppa igen alla hål i rören med hjul. Av någon anledning, vi är inte så jävla bra rörmockare. Klagar inte på oss. Och vi måste ju powera det här badet med vatten helt enkelt. Och de har täppt igen med hjul här. Så vi behöver både det här röret, men... Vi har också tagit slut på hjul. Så alla hjul vi har är trasiga. Så helt enkelt, vi får inte använda hjul till att ta oss framåt med under hela den här banan. Så vi måste göra det på något annat sätt än att använda hjul. Vi får inte heller använda thrusters, det är en ganska generell regel. Och våran yta vi bara får jobba på är den här ytan med den här höjden helt enkelt. Glasklart. Så byggfasen börjar nu. Klonk. Okej. Okay. Ja, Klonk, klonk, där är den, klonk, klonk. Nu är fan frågan alltså. Vill man ha ett lätt eller tungt material? För jag tror att tyngre kommer nog vara stadigare. Alltså. Ja, där sa du något faktiskt. Fan, jag skulle inte sagt någonting. Nej, jag kommer nog testa med trän då, för jag litar inte tillräckligt mycket på mig själv. Okej. Men jag tänker köra en ganska bred så att den blir stadig ändå. Nej, det sa jag inte någonting. Jag kämpar dig, Toffe. Jag bara lyssnar och tar in all information. Nej, jag har en idé här. Frågan är ju bara hur pass grym den blir. Mm. Risken är att min blir väldigt långsam. Ja, jo. Min lär också bli väldigt långsam. Så jag hoppas de inte har panik och bada där borta. Att de kan vänta lite. Ja, jo. Det behövs nog inte det här röret just nu. Vart ska jag sätta mina hjul så jag kan åka med? Nej, jag har en jättebra idé. Detta är bygget. Det har du. Japp. Yep. Den är definitivt bättre än din. Ja. Nu jinxar vi här igen. Ja, hur gick det sist? Kommer vi ihåg? Nej. Du lär dig aldrig, Marcus. Sist var typ 9 avsnitt sen. Ja, sant. Men jag kommer aldrig glömma det. Jag kommer aldrig glömma det. Fan också. Så, nu ska vi se om vi kan få dig att fatta hur jag vill göra här. Skulle kunna använda lite design bara för att det är nice. Åh, nu när jag kollar på din så tror jag fan vi tänker annorlunda. Åh, det är typ första gången det händer. Ja, jag älskar när vi gör det, för att då är det så här, då får vi 2 mackapär i slutändan liksom. Mm, precis. Istället för exakt likadana. Ja, för det har ju aldrig hänt. Okej, okay, så en regel är att du får använda hjul, men de får inte snurra. Eller du får inte använda dem för att ta dig fram. Nej, precis. Så i detta fallet så använder jag dem för att ha som grepp. Inte faktiskt. Ja, nej, men precis. Det är helt okej. Okay. Gött. Okej. Okay. Då är jag typ klar. Nej, själva generella designen är klar, men jag måste ju kanske bygga på ett sätt också. Tänkte nu har jag missat någonting här. Jag måste ha 2 controllers också. Det känns som jag ofta är lite före dig i bygget. Men den här gången så definitivt inte. Kan man inte lägga? Det känns också som att jag gör generellt lite mer avancerade grejer när vi bygger samma sak.
Ja, att det är så här små pluttar jag kanske tänkt på. Som inte behövs riktigt, men hade varit bra för safety ifall det behövde. Exakt. Nu ska vi se här, nu ska jag programmera den här rätt. Det här. Så första, vänta, första orden. Så den ska ner först. Ja, det är de här grejerna som är lite avgörande nu. Att det faktiskt blir rätt programmerat. Ja, exakt. Okej, så den ska ner. Sen ska tre ut. Lite grann. Sen ska den upp. Och sen ska den in. Det här, alltså. Och då har vi 2 och 4. Så 2 ska ju då under tiden den åker upp. Så under tiden här ska den åka ner. Napp. Och 2 senare ska den åka ner. Och då ska den här åka upp till 3 där. Så åka ner där. Och sen loop. Hur är det med testning? Får jag testa mekaniken fast inte dra vidare? Eller får jag testa överhuvudtaget? Jag får testa alls. Nej, nu tycker jag. Det är så pass basic så att nej. Så pass basic säger du, ja! Det är jävla massiga grejer här för mig. Ja, jag kan bita mig lite i röven här tror jag om jag... Men det känns som att den här är... Jag är väldigt säker på att min kommer funka på första. Åh, fan alltså. Jag är väldigt, väldigt säker. Sen hur bra den funkar, men jag kommer lyckas. Det är en sak vi borde säga också. En regel är att man måste nudda mållinjen. Så strävar man för mycket åt vänster eller för mycket åt höger så kommer man inte klara det. Du måste ha den rak också. Ja, precis. Nu är det ettan. Det betyder att ettan ska inte gå ut först. Tvåan ska ut först. Så 5 på tvåan. In med tvåan. Ut med den här till 3. Va? In med så den. Så den är blå. Ja, okej. Ettan. Då blir det... Den 2 och 3 är det där. Oh, jag har lagt det konstigt. Då betyder att den ska ut. Inte den. Så, sen ska vi ha en liten rackare där. Och under tiden 1 börjar åka ner. Det är när den andra bråkar. Åh, oh, det är väl den! Crap! Har du fel på ena? Åh, nej. Det var ju synd att du såg det nu, menar jag. Jävel alltså! Det där är sportmanship. Det är fan tävling in i det sista, alltså. Okej, så den ettan... Och trean är det som håller ihop. Då ska trean upp till 3 där och ner där. Och tvåan och den. Ner där, upp där, ner där. Ja, exakt. Yay! Och den här. Alltså det här. Det här känns inte bra. Det är 2 minuter kvar. Jag tänker lägga en toalett här uppe bara för att... Bara för att följa temat eller vad? Ja, exakt. Jag måste ha den precis typ här för att det ska bli lika tungt överallt. 1, 2. Det här skulle egentligen kunna loopa så den går automatiskt. Men jag vet inte. Exakt det jag gör. Fast, ja, nej, då vill jag köra min manuellt för att om din är lite snabbare än min så kan jag liksom snabba på processen med mina fingrar. Ja, jo. Det är sant. Okej, så nu måste jag kolla här. 1. Nej, 1 ska inte igång direkt. Det är 2 som ska igång. 2 ska ner. Ja, du.
Två ska ner och sen ska två dra ut sin trea fram. Sen ska tvåan upp igen och sen åker trean in. Sen kommer den andra. Jäklar, jag har tänkt fel här. Okej, okay, jag är redo för det. Ah, hur mycket tid är det kvar? Det är en minut kvar. Ah, shit. Har du tänkt fel, Toffe? Du som var så säker på att du skulle klara det här för första. Tills nu. Jag måste tänka om här. Fuck, jag måste vara jättesnabb. Alltså, det är inte en... Alltså, du måste åka inom 2 grader typ rätt. Annars så failar du. Ja. Det är helt sjuk jävla precision. Grej vi har. Jag tänker ta och lägga min maskin så nära kanten till höger som möjligt så att den har lite mer räckvidd. Och så tänker jag lägga den så långt fram som möjligt också så att det fungerar. Oh, vänta, nu är den tvärtom. Där. Sådär. Min är precis i hörnet av plattformen så den kan vara... Okej, 11 sekunder kvar, 10, 9, 8, 7, 6. Och nu slocknar min skärm så du kan inte se, men det är ungefär 5 sekunder kvar. Ja, men jag är klar. Okej, okay. Då är vi redo för testfasen. Okej, okay. Vilken kör först? Men jag tror verkligen min funkar, så vi kör din först. Okej. Okay. Oj, just det. Oj. Nu ser jag ungefär hur du har tänkt. Ja, exakt. Så nu ska vi se då. Klara, färdiga. Kör. Ja, men du! Det fungerar ju för fan. Det kommer ta lång tid och det sa jag. Varför åker det så långt? Jag skulle inte åka det så långt. Det var ju det här med 2 grader snett, va? Det känns som att du har lite problem med det. 2 grader snett. Ja, men är det åt det här hållet så är det typ 5 grader. Men den funkar ändå. Fast väldigt dåligt. Den bara kämpar för sitt liv verkligen. Ja, men kolla här. Alltså, det är det som är problemet. Den hamnar ju osynk med varandra. Ja, det är 2 precis. Olika controllers. Jag borde alla få samma egentligen. Alltså, det är så här. Den har precis lärt sig gå liksom. Ja, precis. Och nu är jag på väg mot dig. Ja, det här var ju en fail. Det var definitivt en fail. Det enda jag får göra nu är hoppas att du failar också. Ja, men jag tror inte jag gör det, ser du. Vi borde alltid göra att vi... Oj, fan, jag hade inte ens röret med mig så jag hade inte kunnat vinna något. Okej, ska vi se om mitt funkar då? Nej, varför inte den? Åh, den är inte intryckt i någonting. Har du inte kopplat in den ens? Vart är det jag missat då? nej, den är inte ikopplad. Jag missar en. Ja. Oh. Fast har vi inte dock sagt att om det är bara en koppling så får man ju rätt. Ja, precis. Det är liksom okej. Okay. Då kör vi igen då. Test 2 fast 1. Okay. Det här kommer inte gå rakt heller. Det här är manuella controls. Och jag kommer komma... Oj, fel knapp. Jag tror jag kommer komma fram, va? Ja, du, alltså det... Det är frågan om du kommer fram i rätt vinkel, men det ser ju ut som att du faktiskt kommer komma fram. Det hoppar fram. Ja, vi är nu då. I got trust in you. Du får inte använda thruster. Så... Alltså, nu börjar den vrida sig lite. Ja, alltså, det är ändå rakt. Än så länge. Ja, den är inte effektiv alltså, men den... Ja, du tar det till jobbet.
Du skulle haft att de där gick fram från början. Ja, såklart. Så nu är det som att den reser sig upp och sen kastar sig ner. Ja. Men den borde kasta sig fram. Det går att effektivisera den här ganska mycket. Ja. Men jag tror jag hade tjänat på att automatisera det. Så att den liksom gick likadant hela tiden. Ja, just det. Ja. Nu styr jag ändå funktionerna liksom manuellt. Åh nej, nu börjar den vridas åt fel håll här. Åh, fan, du har fortfarande dig. Rätt vinkelluck. Den typ halkar varje gång den släpper ner. Ja. Alltså vilken jävla maskin. Jag gillar hur du fick liksom att hjulen, alltså du hade bara kunnat göra pistonen liksom åkte längre, men istället har du byggt liksom ytterligare en stång ut till hjulen. Ja, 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 såklart. Lite design ska det vara. Nu är vi snart framme. Fan, eller? Alltså. Oh. Snubbla! Åh, oh, det gör inte nu den! Åh, uppej! Harry! Åh, räddaren i nöden. Nu ska vi laga röret. Åh, oh, yeah. Okej, okay, om du tar bort hjulen så sätter jag dit röret fort som attan innan vattnet kommer. Okej, okay. Oj, jag färgade. Oj, så, och så. Yay! Det är fel rör, du tog inte ditt rör. Åh, oh, vänta. Titta bort en stund. Okej. Okay. La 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 la. Nu. Men ditt rör är fortfarande kvar. Vad fick du röra dig från då? Låg det här igen? Ja, jag har det på lager, du vet. Ah, ja, det var minst till dig. Jag måste börja tänka simplare. Såna här jävla rötna maskiner som endast gör det de ska. Det funkar klockrent den här ju. Ja, det fungerar fan. Ja. Nu ska jag testa den här. Men det här var så den skulle fungera egentligen. Ja, men den funkar ju. Ja, det enda jag gjorde problem var att jag använde två controllers. För jag tänkte att det skulle vara för många grejer att hålla på en. Ah. Men sen efteråt upptäckte jag att men det är bara 8 stycken grejer den håller i. Och den kan ju hålla 10. Ja, alltså, precis. Jag vet inte om den hade klarat sig fram hela vägen så här. Jag tror ja, typ det för att jag tror det är första startplattformen som är svår att ta sig förbi. Ja, den verkar ju gå ganska rakt ändå fast det är lite sned. Ja, exakt, men det är ju på grund av startplattformen antar jag. Det är ju ett sätt att göra avsnittet längre. Min sköldpadda kommer nog komma fram då. Så tar den tillbaka. För varje 2 steg det tas tar den ett steg tillbaka. Åh, oh, men det är ju en dans som är så. Ja, jag testar att göra lite design på startplatta. Jag hade velat ha också det här stället. En annan färg. Oj, vit var fan inte bra. Jävlar vad den gled på en räkmacka. Man måste ha liksom ett sånt här måttband bredvid. Liksom. Oh, vi ska ju inte ha en sån här tråkig höjdsticka. Vi ska ju ha en sticka som går att justera efter behov. Oh, ja det är coolt fan. Ey, min robot är snart klar. Oh! Det har tagit så jävla tid så vi glömde bort den. Den är snart framme. Den kanske klarar det. Jag tror det eller ej, men den är fast. Det här är snabbast där jag kan åka. Ja, det var bra att jag skulle åka ändå. Nu hann vi bygga en jättefin plattform till nästa gång. Ja, visst. Oh, och så tillbaka ett steg. Kom och så igen, fram 2 steg. Och så tillbaka ett steg. Och så fram ett steg. Nu klarar du det. Bam, det klarar det. Fast det var ännu mer jobbigt. För det betyder att jag hade vunnit om jag... Eller det betyder att vi hade blivit en draw ifall jag hade gjort rätt. Ja, precis. Men i alla fall, tack så mycket för att ni kollat. Tack så mycket för vakten som varit med. Och så hörs vi nästa gång. Ha det så himla bra. Hej då. Hej då!